Nej till borgerlig trepartisamverkan. Den som säger det är det Moderata ungdomsförbundets nyvalde ordförande och det kom fram vid förbundets stämma i Borås idag. Och den stämman beslöt också att arbeta för fri invandring till Sverige och för ett avskaffande av jämställdhetsombudsmannen. De röda fanorna var halade på Folkets hus i Borås idag. Istället vajade Moderaternas symbol för en framtid utan gränser som var mottot för stämman. Och inne i Folkets hus fanns delegater från hela landet. Kraftiga angrepp förstås på den socialdemokratiska politiken. Och över 200 motioner att behandla. En som gick igenom direkt var den att avskaffa jämställdhetsombudsmannen. Motionen hade skrivits av en av de kvinnliga delegaterna som menar att det är en ojämlik tanke att tillsätta en jämställdhetsombudsman. Jag tycker vi har för mycket ombudsmän och jag tycker inte att vi ska ha en massa statliga ombudsmän som sitter och sköter sånt här. Vi säger vi måste börja på att konkurrera på lika villkor. Annars så kommer man bara uppnå någon slags chimär jämställdhet. Om vi har bra fungerande domstolar så ska man inte behöva ha en jämställdhetsombudsman. Hon ska bort. Jag tycker hon ska bort. Inga gränser, det säger Moderata ungdomsförbundet. Och den nyvalda ordföranden menar att i linje med det och med Europatanken så ska invandringen till Sverige vara fri. Hela vår stämma går ju under parollen att framtiden har inga gränser. Och på lång sikt eller på så kort sikt som möjligt men ändå på lite sikt så vill vi att alla gränser ska vara öppna och vi ska arbeta för att andra länder ska ha en så öppna gränser som möjligt. För att det är inte stater som ska begränsa människors, liksom, människors liv. Ingen reglering av invandringen? Så lite som överhuvudtaget är möjligt. Det är inte det problem? Jo, det blir problem och därför har vi sagt att det här måste ju ske på sikt. Och det kräver många förändringar, mycket attitydförändringar i Sverige också. Men det är en viktig princip. Frihet och individualism var honnörsord under dagens förhandlingar. Kompromiss var ett fult ord. En form av kompromiss är borgerlig trepartisamverkan. Det säger Moderata ungdomsförbundet nej till. Jag tycker att vi ofta pratar för mycket om kompromisser i förväg och samverkan i förväg överhuvudtaget. Vad Moderaterna ska göra är att stå för sin politik och söka stöd för den politiken enbart. Sen kan ju kompromissen bli någonting som kommer efter ett val. Men du menar att man inte ska tala om regeringsalternativ innan ett val? Nej, precis. Det är inte regeringsalternativ utan det är politiska alternativ som man ska söka stöd för i valen. Och nej till borgerlig trepartisamverkan alltså? Ja, före val, ja.